helt bara så vlogga igen. Så här att jag ska precis lägga mig, eller tvärtom egentligen. Sitta och prata lite grann innan jag lägger mig ner. Så fast egentligen. Jag brukar alltid göra det. Så här är det. Imorgon är nyårsafton. Det är det ju just. Jag pratade om det här precis alldeles nyss. Och att jag är bara till och sånt här. Nu vet jag om det redan. Faktiskt. Så jag vill säga ett ord innan. Eller några två ord egentligen. Jag tänkte. Jag vet inte vad jag var nu. Ja. Jag glömmer vad jag ska säga. Men ja. Men så här brukar jag säga. Två saker. Som vanligt och normalt. Så brukar jag säga. Bara för att. Jag brukar säga så bara för att jag brukar göra det för att rensa mina tankar. Så kan jag säga. Och en sak som jag har sagt tidigare. Så kan jag säga redan nu. Så jag undrar varför jag säger så. Det var jag rensar mina tankar. Och tar bort mina gamla tankar. Och lägger till mina nya tankar. På andra saker som kommer härnäst. I nästa år. På tal om det så är det nyårsafton imorgon. Och klockan är. Vid 11 tror jag. Ja, det är just. Jag gick upp 11 idag. Vad tar de det? Jag ser det, Michaela. Förlåt, jag sa det där. Förlåt. Jag ser dig, mamma. Men jag. Godnatt. Jag tror att min mamma skrev till mig. Precis. Jag tror att hon skrev godnatt till mig. Jag säger det till mamma. Jag råkar säga fel ett tag. Förlåt. Den här gången så utgör jag henne för att vara snäll. Jag säger det nu att just. För att. För att slippa det som att stressa mig. För jag är inte stressad alls. Jag skyndar mig inte så mycket egentligen. För jag kan inte acceptera om det. Att tittare. Att jag. Är en sån person som inte skyndar sig. Faktiskt. Eller jo, så här. Inte på det sättet så utan. Jag menar att. Jag skyndar mig på ett. Lugnare sätt. Så kan jag säga. Och det är just det jag gör. Och det gjorde jag förut faktiskt. Sist jag var här. Så var jag här över julen. Faktiskt. Och jag kom hem till mig. Igen. Stenkullen. Annat. I tisdags. Och så var jag hemma hos mig. Tisdag. Onsdag. Torsdag. Och faktiskt. Tre dagar. Och idag käkade jag frukost hem. Jag vaknade 11 idag nämligen. Så att. Idag var det sista gången. Jag var så här. Jag har suttit. Jo, sista gången för detta året. Ska jag egentligen. Så kan jag säga. För att imorgon är det ju nyårsafton och det är ett nytt år snart, 2023. Och Rångdal ska iväg, bland annat, till Bollnäs. Faktiskt, sist jag vlogg om Rångdal så gjorde jag ju alltså, en ny jullåt som heter It's Christmas Not Here. It's Christmas, den här, han heter menar, dörr, it's Christmas time, dörr, den låten. It's Christmas and not here. Faktiskt. Det är det sist. Den här vloggen är också med Rångdal. Fast inte om deras jullåt dock. Nej. Utan den här vloggen är som Bollnäs att göra. Faktiskt. Innan jag säger någonting om titeln. Så måste jag byta om. Till min nattliga faktiskt. För att jag ska nämligen alldeles strax. Inte är med snart. Lägga mig. Faktiskt. För att inför imorgon faktiskt. För det är ju nyårsafton imorgon. Så det är därför. Om ni sover, om någon av er sover, så vill ni väcka er. Så sover det gott, hörni. Ni som sover redan. Jag är här hela tiden, jag är bara här och sitter bara faktiskt i en våning. Ni hör mig. Jag gör alltid en vlogg innan pappa kommer upp, det är det. Jag berättar en sak snart. Jag har en ny One Piece rösta. Går det så här förut. Min mamma brukar borsta tänderna på ett annat sätt. Hon brukar borsta tänderna när hon i vardagsrummet. men det är inte jag, men hon gör det. Hon brukar alltid borsta tänderna först. Börjar borsta tänderna in på toaletten och så kommer hon ut. Och då brukar hon borsta tänderna där ute i vardagsrummet. Jag brukar alltid göra det, det är en tradition. Jag kan också göra om ni vill. Jag kommer inte göra det. Jag är sånt som gör sånt.
Jag kanske gjorde det någon gång kanske. Jo, en gång har jag gjort det, ja. Jag är både kvar här. Men det gör inte jag längre. Här är jag. Så är det faktiskt. Jag har bytt om nu faktiskt till nattlinne. Det här nattlinnet, min nya som jag pratade om mamma. Så är det faktiskt. Ni hör, jag är ju här hela tiden. För att se om jag passerar nu. Det här rummet som jag har här har jag haft i flera år. I 15 år typ. Så här är det, har jag också sett. En annan sak innan jag ser om titeln. Också de här. Att jag har också lite vlogga om våren som kommer härnäst. Här, faktiskt. Om att en snart kommer göra lite vårvloggar faktiskt. Snart är det vår och sånt här. Plus att jag kommer också göra att nytt bad. Jag kommer också göra lite andra saker också. Nytt bad. Jag kommer göra att jag vill inte köpa praktik alltid till Lago faktiskt. Bland annat så massa saker på annat. Eller ja, tvärt om egentligen. Jag kommer göra en vlogg om mig själv. Jag vill berätta för er och sjunga en låt för er. Jag kommer sjunga nu faktiskt. Den här låten sjöng jag var typ 4 år typ ungefär tror jag. Jag gick på Knäppikaskolan. Jo, jag var 4 år. Jag gick på Knäppikaskolan. Då sjöng den här låten. Jag tänkte, Dagis men egentligen så fel. Jag gick inte på skolan ändå. Då hade jag en slags teater typ. Det var också så. Med Ellens alfabet. Majas alfabet. Jag har en box med B faktiskt. Jag kan göra lite nu faktiskt. Det är nästa gång om det till dem också. Så tänkte jag bara nu. Blått är mitt hårband. Blå. Titta nu. Gjorde det. Blått är mitt hårband. Blå är min kjol. Blå är blå blåbär. Blå sover jul. Havet är blått. Och himlen är blå. Men blåast av allt är blå klinte ändå. Den låten kan jag fortfarande, eller det fortfarande, för den sjöng jag är 4 år gammal. Jag gick på dagis fortfarande faktiskt. Jag gick dagis från 1998 fram till 2003 faktiskt. För sen så slutade jag där. Och gick över till Knäppikaskolan. Faktiskt som var, ja. Och jag kommer göra en vlogg om det faktiskt också till och med. Bara sån sak. Victoria gick på Höjdes förskola. Hon var 1 år gammal till hon blev 4 år gammal. Eller ja, säger jag. 6 år gammal såväl. Så är jag egentligen såväl. Victoria gick på Höjdes förskola. När hon var 4 år. Det är fel. Victoria gick på Höjdes förskola. Från hon var 1 år till 3. Säger jag, förlåt. Victoria gick på Höjdes förskola från hon var 1 år till. Victoria gick på Höjdes förskola från hon var 1 år till hon var 6 år. Missade inte det blev vloggen. För jag kommer att göra en vlogg om det faktiskt. Och berätta lite hur det var. Hur jag gick på dagis. För det var fast från 1998 fram till 2023 faktiskt. Det var 5 år jag gick där. Och sen gick jag på Knäppikaskolan 5 år till 2009. Och sen gick jag 5 år. Till Forsberg. Från 2009 till 2014. Och sen gick jag på Lenhems gymnasium. Från 2014 till 2018 i 5 år. Och sen började jag att jobba på den här dagliga verksamheten. I 4 år nu faktiskt. Sen 2018 upp till en idag faktiskt. Det har hänt en hel del faktiskt. Jag har vuxit verkligen. Jag har vuxit upp med allting. Jag är född i Göteborg. Jag kan säga att jag bodde i mammas mage. Jag bodde med mammas mage. När jag var på Östra sjukhuset, så kan man säga egentligen. Då har jag bott ut på Östra. Så kan man säga egentligen. Fast i mammas mage. Så kan man säga. Att jag bott i mammas mage. När jag var på Östra. Och sen, jag föddes ut i Göteborg. Men jag bott i Arnesås
Men jag växte upp här faktiskt i Lerum. Och sen har jag efter det så jag växte upp till en 25-åring och flyttade hemifrån faktiskt. Så kan jag säga. Så jag är på marken. Så jag är så tacksam över att jag fått ta del av den här kunskapen och få visa er hur jag kommit så här långt. Från då jag var liten prutt, från när jag var liten bebis upp till idag när jag är 25 år gammal. Alltså vuxen tjej. Det är helt sjukt. Så tusen tack ni som har följt med mig så himla länge. Och ni som har följt mig i över 5 år på kanalen. Och jag är evigt tacksam över att ni har varit följt med mig i mitt halva liv. Verkligen, jag älskar er jättemycket. Ni måste förstå att jag älskar er. För det här är innerst inne verkligen. Den här kanalen har haft i över 5 år. Och jag kommer fortsätta med den här kanalen. Hur länge jag kan minnas. Eller jag kommer fortsätta med den så väl. Jag kommer aldrig glömma bort det. Och ni är mina fantastiska fans. Verkligen, ni är faktiskt fantastiska. Jag älskar er jättemycket. Jag måste säga det till er. Från då till nu. Jag är så evigt tacksam över det. Tack så mycket för allt stöd som ni har gett mig. Och Tindra. Jag och Tindra är så himla tacksamma för att du har hållit upp mig så den här kanalen. Jag ska våga om det till henne. Tindra var med när Victoria startade kanalen. Typ ungefär så. Eller vi satt upp tillsammans, så att säga. Godnatt. Så missade ni den här vloggen helt enkelt. Men den här vloggen är om det. Den här vloggen är om Rångdal så vanligt. För sist jag gjorde vlogg om Rångdal så var det ju. Och deras nya jullåt, den här It's Christmas in Notre Dame. Faktiskt. Men den här vloggen är inte det. Den här vloggen är samma sak fast tvärtom. Faktiskt. Som jag tänker nu här. Rångedal ska till Bollnäs och ha nyårs... Så här, tvärtom. Rångedal ska ha en nyårskonsert. Så här tvärtom. Rångedal ska ha en nyårskonsert i Bollnäs. Så missade ni den här vloggen. Det var sant och skadiga. Nu på söndag den 1 januari 2023. Missa inte det. Det är Bollnäs Blås med just med Rångdal bland annat. Och en fantastisk kör. Jag vet inte, men sifferlig kör på det kanske. Det står ju Bollnäs Blås. Det är några säkert Bollnäs Blås orkester tror jag. Med Rångdal och med massa fantastiska låtar. Så missa inte det. Så kika in det. Och fixa biljetter nu på en gång. Till nu på söndag. Ja, jag är här fortfarande. Och så ska jag till jobbet som vanligt på måndag. Så missa den här vloggen helt enkelt. Och sen ska jag till doktorn på tisdag med mamma och min personal Sara. Som är också yrkeschef på där jag bor. Men som sagt så kommer mer vloggar helt enkelt nästa år. Faktiskt självklart. Om januari, bland annat, och nedräkning till min födelsedag. Men också till på Rångedalsbandet också, lite grann korrigerbandet och sådana saker och spelningar som är på G. Och sen är det väl säkert sommarspelningar, tror jag, på sommaren, eller? Ja. Så det blir en del faktiskt spelningar för Rångedal, som vanligt. Och sen blir det ju självklart mer saker som jag ska göra för att också till och med. Jag ska ju till och med gå på spa till och med, så det är... Missa inte det. Allt det här kommer finnas på här under mig här på beskrivningen. Så glöm inte prenumerera nu, så ses vi i nästa vlogg. Och då är det om mig, ändå. Om just att jag gick på Hödryds förskola. Just. Från jag var 1 år till 6 år. Så missa inte den vloggen. Och ha en härlig dag nu, så ses vi i nästa vlogg. Från oss alla till er alla, ha ett riktigt gott nytt år. Vi ses nästa år.